undrar, det ser ut där inne. Ja, det är nedslitet. Fast det finns vatten och avlopp. Vi måste ändå bygga om, så. Det låter som om vi redan hade köpt det. Ja, det är väldigt fint där. Ja, fast det är väl bara en dröm. Varför det? Ser du något? Nej, döda flugor bara. Här kan man göra mycket. Vadå? Ja. Inreda. Ett stort stall kanske? Ja. Föda upp ponnyhästar. Ponnyhästar? Ja. Var det inte det du skulle börja med när du kom hem från sjön? Vem har berättat det för dig? Det är morsan, va? Ja. Ja, då fick de roligt hemma. Men det är ingen dum idé, egentligen. Fast inte för oss, va? Jag tror inte det. Se här. Alldeles för tätt. Han borde ha gallrat för länge sedan. Han var konstig, Olaus, Olle. Han försökte dika ut varenda my på sin skog, men han ville aldrig avverka. Så blev det så här. Det är ju vanhävd. Och skäl näring från varann. Träna. De växer inte. Hälften ska bort här. Mer än hälften. Där ska du säga att det växer. Ja, när man ser en sån här skog. Finns det jobb? Finns det jobb? Vi kommer från Olavsoles. Vad har ni gjort där? Nej, vi har tittat lite. Det ska ju bli auktion här till hösten. Är det något särskilt ni ska köpa där? Särskilt? Är det här något antikt? Nej, egendomen. Egendomen? Nej, hela egendomen. Tänker ni köpa det? Ja. Har ni vunnit högsta vinsten? Och då tror du inte på idén? Han skojar bara. Olaus, Olles. Ni får köpa av oss istället. För lite. Går inte att leva på. Konstigt att vi har överlevt, du, Henning. Ja, du. Det är rena trollerit. Ska du föda upp ponnis där, då? Olaus, Olles. Därför har vi stett upp tills jag blir 100. Va? Nu vill inte hitta på något ännu värre. Nej, men... Vi skojar inte. Vi ska köpa det där stället. Det är säkert. Det är allvar. Nej. Vi får kila iväg. Du, jag kommer att slå bostället åt ikväll. Ja, men det behöver jag inte göra ikväll. Det är ju söndag. Ja, då måste vi vilja någon dag. Det kunde han göra. För han var ju färdig med sitt jobb på sjunde dagen. Tack för kaffe, det var gott. Ni hör vem han jämför sig med. Usch.
Det var väldigt vad stora planer de har. Bara de inte gapar över för mycket nu. Gör väl inget. Man måste väl försöka, annars får man väl aldrig någonting. Det är väl nu när de är unga som de ska. Ungefär 90 tunnland skog. Lite över 20 tunnland öppen åker. Men det börjar växa igen. Så det måste ju röjas. Skogen ser för jävlig ut. Men då kunde jag jobba där på vintern. Hugga, köra fram. Så kunde jag hjälpa er och farsan på sommaren och sköta vårt eget. Ja, vi kunde kanske odla oljeväxter på kontrakt, jag vet inte. Ja, vi har inte tänkt så långt än. Men då skulle jag ha jämn sysselsättning året runt. Slapp och pendla till hos Ruv varenda dag. Jag börjar bli lite trött på det. Det skulle ju kännas bättre att jobba för något eget. Det är klart det blir ju svårt. Men jag är beredd att jobba. Undrar vad de kan ha avhandla, som är så viktigt. Måste du vara så negativ? Jag är inte negativ. Jag bara undrar. Om du kunde höra dig själv. Det kanske är fler som borde höra sig själva i det här huset, Lars-Erik. Det här är vårt hem, eller hur? Och så kom de där in och säger till Ragnar, får vi prata med dig ett tag? Och så låser de in sig på kontoret. Och vi får inte veta någon. Tycker du inte att det är lite konstigt? Vad tycker du, farsan? Finns det något som inte är konstigt i det här huset? Tycker du inte att det är lite konstigt? Nej. Lantbruksnämnden. Utrotningsnämnden. Det var den första stötestenen. Förvärvstillstånd, tror ni att ni får det? Vi går ju inte i vägen för någon annan. Jag menar, gården kan ju inte slås ihop med någon annan. Tur att de på Åsen inte har några ägor i närheten. De ska ju ha allting då. Ja, finansieringen då? Ja, vi har ju sparat en del. Ja, ja, men det är ju inte någon liten torpstuga ni ska köpa nu inte. Nej, men vi ska försöka få ett statligt garantilån. Och så banklån. Banklån? Nu? Då är det nog bäst att ni tar med vapen till banken. Nej, det ska nog ordna sig. Ja, på något sätt ska det väl gå? Vi ska nog greja det. På tal om det. Om ni nu ger in i såna här vidlyftigheter. Det kloka vore nog att ni gifter först. Så varför det? Ja. Juridiskt sett och praktiskt också. Vi har ju bott ihop i 2 år. Du vet vad vi har, va? Så det bästa... Alltså pappa, vi kom hit för att få råd om gårdköpet. Inget annat, du. Ja, men jag kan få säga vad jag tycker. Ja, men jag vill inte diskutera det där. Vi åker hem. Ja, men snälla ni, vänta nu. Det här besöket föll visst inte väl ut. Varför blev du så förbannad? Han ska inte lägga sig i vad vi gör. Han har ju rätt. Allting skulle bli mycket enklare. Du skulle slippa en massa skitsnack. Va? Först ville du inte gifta dig. För någon sa att du tog mig för pengar. Nu ska vi gifta oss för att slippa skitsnack. Det är så himla viktigt för dig vad folk säger. Nej, nej. Ja, det verkar så. Jag bara säger att om lite hokus pokus med ringar och sånt skulle göra det mycket enklare. Va? Nej! Som det är nu, va? Så är vi 2 fria människor. Mm. Som lever ihop för vi tycker om varandra.
Du kan gå när du vill. Om vi vore gifta så skulle det kännas som jag har band fast dig. Jag är så fruktansvärt rädd att du ska gå ifrån mig så. Ibland har jag lust att göra slut med dig för att få katastrofen överstökad. Jag är rädd för att du ska gå ifrån mig. Rulla menar du? Hem till gavelrummet då? Hem till Elisabeth och hennes bidigheter? Kan vi inte bli klara med det här någon gång? Jag har haft det bra i 2 år. Vet du vad jag är för dig? Det sista halmstrået. Du skulle inte ha sagt nej till någon. Du har i alla fall inte haft många att välja på. Du, vänta ett tag. Men jag har rest jorden runt. Jag har träffat många tjejer. Och inte bara fnask. Jag låg faktiskt rätt bra till. Ja, på många håll. När jag släpper allting och kommer hem till dig. Men fan är det som ska ha självförtroende? Jag vill inte gå någonstans. Klara med det någon gång. Jag vill vakna bredvid dig imorgon. Vet du att du ser ut som en liten unge när du sover? Så vaknar du. Och börjar prata. Ja, en massa. Sånt här. Hej, vi undrar om ni vill med och bada. Hej. Du, ni kan väl komma efter då när ni är... Ja, jag skulle hjälpa farsan att slå lite grann. Ja. Hälsa och... Ja. Hej då. Hej. Vad sa du? De... Jag tänker mitt på dagen. Ja, varför gör aldrig vi det? Svaret finns i baksätet. Vad gjorde han, pappa? De drack kaffe. Nu åker vi bada. Han skulle visst åka vattenskidor. Det är en massa stenar där. Gå dit bort istället.
Drit. Tändningen. Måste slå i kväll. Åh, fan, inte tid med det här. Fattar du det? Också. Assan, kommer du någon gång? Vi åker utan honom då. Nej du, så bra ska han inte ha det. Jag känner mig inte riktigt kry. Lars-Erik, det är ingen hastighetstävling det här. Kaffet kallnar. Ska vi komma fram oskadade i alla fall? Kör du så här? Så lär det väl bli fråga om begravningskaffe istället. Ja, utan oss. Undrigt att man har så dålig väg. Så förnäm gård. Den duger gott den här vägen. Det skulle inte kosta så förfärligt mycket att rusta upp den. Ska de göra det för? Bara en massa obehörig trafik då. Så ni kom till slut. Ja, vi blev lite försenade. Bilen vill inte gås. Mm-hmm. God dag, Elsa. Hur är det med dig? Ja, det är så bra som det kan vara. Och du har inte lämnat käppen ännu. Nej, och inte där jag får göra det heller. Vi håller gärdena öppna här. Det blir ingen skog på de gärdena så länge vi lever. Och inte sen heller, hoppas vi. Det är bra det. Det är styggt när skogen kommer. Hur blir skörden för er då? Ja, det blir dåligt. Jaså? Vad har ni sålt? Ja, vi har arrenderat ut det mesta. Arrenderat ut? Varför det? Ja, det är så mycket att ta reda på. Det lönar sig inte det. Ja, det har blivit bättre priser nu. Ja, vi får så bra betalt för arrendet så. Ja, här i kring vill ju ingen människa arrendera. Även om de skulle få det gratis. Lars-Erik, skoja bara. Vi får ingen betalt för det. Bara symboliskt. 10 kronor per gärde. Huvudsaken är att det inte växer igen. Jaha. Hur är det med dig då? Är du frisk nu? Jo. Då ska du tillbaka till Stockholm igen då? Ja. Ja, han stannar hemma över sommaren förstås. Så får du ledigt så länge? Ja. Ja, det vill säga jag har slutat. Va? Vad säger du? Du har något nytt. Nej, jag ringde upp och sa att jag stannar några veckor till hemma. Ja, då fixar vi en ny grabb då på jobbet, sa de. Ja, varsågod, sa jag. Det var inte mycket mer med det. Visste ni inte det? Vad ska du ta det för mig nu då? Nej, jag klarar mig nog. Hästen där ute, han klarar sig. Varför skulle inte jag klara mig? Vad är det för dumhet? Kan du äta gräs? Hur är det med Karin då? Jo då, det är bara bra det. Du tänker avverka mycket vind. Bor hon fortfarande ihop med den där... Här, ja. Jo då, de håller ihop. Mm-hmm. Så länge det nu varar. Jag hoppas de är gifta i alla fall. Inte så vitt jag vet. Nya tider, nya seder, Elsa. Nya? Det vet jag inte. Dåliga seder har väl funnits i alla tider. Men ta av kakorna, Lars-Erik. Jag har bakat dem för att de ska gå åt. Mattias, varsågod.
Förstod jag rätt? Driver ni inte jordbruket längre? Det är dåligt med det. Men snälla nån. Vad arbetar de då med? Det är så ledsamt, mamma, så det kan du inte tro. Han ser så konstig ut i ögonen, Mattias. Är han sjuk? Han sitter så där hela dagarna. Jag får knappt ett ljud ur honom. Ibland vet jag inte vad jag ska ta mig till. Är det spriten? Han är full. Så skriker han och skrävlar. Och när han är nykter så sitter han så där. Jag vet inte vilket som är värst. Du får väl ta itu med en. Tror du inte jag har försökt? Jag hotar och jag ber. Men det är som att prata med en gråsten. Jag vet inte vad det ska bli. Jag är alldeles ensam där uppe. Det gror igen omkring mig. Jag har ingen som jag... Sånt där förstår jag mig inte på. Nej. Jag vet det, mamma. Hon är rolig, morin. Det är som det värsta polisförhör att prata vid henne. Alltså? Och då slutar umgås med henne också då? Nej, snälla vän, det menar jag inte. Kanske beror på att hon bryr sig om hur vi har det. Vad sa de på rapporten? Spridda åskskurar med övergång till regn. Då får vi köra in allt ikväll. Du får ta korna. Kan inte farsan göra det? Säg pappa, är du snäll? Kan inte far göra det? Jo. Nej, jag tror att jag går in och tar igen mig. Men ska du inte äta då? Nej, jag... Har du fått ont nu igen? Ja, det går över bara att jag tar igen mig. Vad kan det vara, tro? Ja, så fort som det blir stressigt så får han ont i magen. Stress? Vi jobbar ju ultrarapid. Du ska nog bli trött du också. Hur är det? Mobla lite. Och ni ska ta lite bikarbonat kanske? Det hjälper inte. Men kära vän, du svettas ju. Det är bara värmen. Du får åka in med dig till doktorn. Mitt i slottern. Ja, slottern eller inte. Om du är sjuk så måste du gå till doktorn. Bara lite magknip, jag är strax upp igen. Jag tycker du ska ligga kvar om du har ont. Pojkarna klarar sig själva. Och lillemor och jag, vi tar hand om laggorn. Besök. Jag tycker det är skönt som det är. Det är väl trevligt med lite omväxling. De kanske åker vilse. Nej. Det är Marianne som kör. Hon kör aldrig vilse. Ja.
Inte geografin i alla fall. Så här stora bokstäver ungefär. Så stora? Ja, de ska väl synas? Ja, till vägen ja, men inte ända ner till sjön väl. Till sjön? Ska vi börja med båtservice? Nej! Hur små ska de vara? Jag tänk på att vi har gamla kunder som ser dåligt. Om de ser så dåligt så ska... Så. Vad ska det stå på skyltarna? Strids bilservice naturligtvis. Men får du plats med det? Strids bilservice naturligtvis. Va? Gå in och jobba med det jävla. Service, det är inte bättre med en bilverkstad? Svenskt. Strids bilverkstad. Ja, men vi kan väl inte byta namn på firman heller? Alla brevpapper och allting. Så alltså, gör vi ju service på traktorer också. Så ska vi kalla det för strids bil och service på traktorer. Man på mopeder. Ja, vi ska cyklar. Och cyklar som ni håller på så snart kallar firman för Strids Enkas bilservice. Ja, du tar det va? Ja. Jag kan inte om att du skojar så här. Pappa gjorde alltid det och så gick det som vi kan då också. Ja, men det var väl inte därför? Jag tycker inte om det. Nej, men ni gaggar så förbannat. Jag ska beställa den där skylten idag. Den skulle ha varit uppe för länge sedan. Sommaren är slut innan den är uppe. Det är Arvidsson. Han klagar på räkningen. Va? Ja, du tar det va? Byte av ljuddämpare ingår inte i servicen, nej. Det är verkstadstimmar, inte mantim. Vi håller lägre priser än dem, ja. Nej, vi är inte så välutrustade, men vi klarar det mesta. Du tycker att herr Arvidsson ska vända sig till motormännen och be dem kontrollera reparationen och vår prissättning. Det är 4 nya däck på den där, va? Det är allting. Ja. Ja, ska vi göra ut räkningen? Vad sa han? Arvidsson. Vanliga tjafset. Vi ska jobba gratis bara för att vi finns på landet. Förlåt, är det bekant? Vad är Molins bord? Familjen Molin? Ja, det är rakt fram förbi kyrkan, andra gården på vänster hand. Andra gården på vänster hand? Efter kyrkan, ja. Man tackar. Gården, sa hon. Mm. Har de en hel bondgård? Ja, inte vet jag. En liten stuga kallar Björn det. Han kanske är blygsam, vi får se. Det var inte så svårt. Underbart ställe. Hej, välkommen. Åh, tjusigt det. Är det rätt alltihop det här? Jajamensan. Vad är bonden då? Vilken bonde? Ja, förre ägaren menar du? Ja, han är... Det är vi som är bonde nu. Liten stuga, sa han. I fortsättningen kommer jag kalla dig för patron. Är ni hungriga? Ja! Ja, vägarna var lite dammiga. Nej. Jag har lite mojt här. Åh, en sån där gammal. Så. Ja, det är vad man kallar det. Ja. Before you can call him a man, and how many seas must a white dove sail before?
sleeps in the sand. The answer, my friend, is blowing in the amol wind. The answer is blowing in the wind. Vad sa du? Jag kan inte. Ja, vad kan du då? Det är alltid antika låtar som Bob Dylan. Han är väl inte antik? Borde han och låten är antik. Men kan inte spela något svenskt? Sen. Ja. Gubben Noak, gubben Noak var en hedersman. Får inte jag ha det hemma? Ja, tycker jag med. Trivs du på jobbet då? Ja, trivs jättebra. Jag är mycket bättre än hos den förra familjen. Mm. Det är mera klass på dem. Och till Frankrike ska jag åka. Ja, de ska åka dit i sommar och får jag följa med. Till Rivieran. Oj då. Ja, jag får ingenting betalt. Men resan är uppehället alltså får jag ju. Och så ska jag passa barnen någon dag i veckan. Oj, tänk villa på Rivieran. Mm. Vad är det för folk som har råd med det? Vad gör de? Han importerar någonting elektroniskt. Vad ska ni göra? Det vet jag inte. Vet inte. Men semestern börjar ju nästa vecka. Ja, vi har ju försökt att få tag någonting på landet, men det är så dyrt. Och så är det så osäkert nu med pappas jobb på varvet. Vadå osäkert? Ja, det är ju inte säkert att han får jobba kvar. Säg inte att ni ska sitta här och glo hela veckan. Vadå hela glo? Semestern. Vad glo då? Vad menar du? Ja, du kanske ska inte stanna och spela bingo. Bingo? Vad menar du med det? Vad menar du med vad det? Vad ska ni göra då? Ska jag spela bingo? Ja, det är det roligaste du vet. Det är du visst inte det. Du ska inte komma hit och vara oförskämd bara för att du jobbar som piga hos något överklasspatrask. Herregud, jag frågar ju bara vad ni ska göra. Ja, det är tur att inte pappa är hemma och hör det. Jag kommer hem och hälsar på en gång i månaden och du blir mer och mer överlägsen för varenda gång. Mamma! Jag menar inte så. Det är väl ingen fel att spela bingo, det är ju jag. Men sluta tjata nu, va? Ja, men herregud! Åk du till Rivieran, gör det. Vi kan ta semester på vårt håll. Vad ska jag säga då? Förlåt! Vad är det med henne? Mitt högst ärade sällskap. Vi börjar på lilla sightseeing längs Norrby. Hos den präktiga familjen Lövgren. Ja, det här vi köper mjölken förresten. Jaså? Ni ser här de höga stenmurarna som är vittnesbörd om generationers trägna slit på den torftiga torvan. Dåligt. Dålig språkbehandling måste jag säga. Vad förväntar ni av en 50-kronors guide? Va? De driver sitt jordbruk i alla fall på gammalt vis med häst. Och hemmadotter. Henne ska återkomma till senare. Och här till vänster ser vi byns storföretagare, familjen Andersson. De köper, arrenderar, bygger, gödslar och förgiftar. De är så rationella så jag tror de sover i skift. Vi ligger i krig med dem. Ja, de hälsar inte. En transiteringskonflikt. Och här till höger, mina vänner, har vi en liten vacker stuga. Här borde vi sitta osedvanligt trevliga sommargäster. Är det inte de som är så osedvanligt gästfria också, va? Right you are, ma'am. Här, rakt fram, har vi kyrkan från 1800 katt. Ja, till höger så ser vi den nedlagda skolan. Och här, snett fram till vänster, den pensionerade skolläraren. Honom törs jag inte prata med. Och här kommer byns skönhet. Jobbar i byns stolthet i nya snabbköpet. När har höjt omsättningen. Jag springer gärna och handlar nu för tiden. Ja, det förstår jag. Och här rakt fram har vi missionshuset. Det är nådde den som inte tror på Gud. Och här, våra vänner, har vi en intressant gård. Åh, vad vackert det var. Familjen Dahl. Enormt förmögna, sägs det. Kroppendal, före detta kommunalpamp. Sonen lätt försynt, sonen stod för gren.
Sonen har haft en historia med hemmadottern Lövgren. Hatet lågar. Oj då, så dramatiskt. Vänta, ska du vara lite mer? Dan har en dotter också som är lam efter en trafikolycka. Hon bor ihop med Lövgren, Lövgrens yngste son, Per. Och de är inte gifta. Ja, men det är ju Romeo och Julia. Ty ingen stensatt mur kan utestänga en förälskelse. Vad kärleken förmår, det vågar kärlek gärna. Och dina fränder kan inte hindra mig. Vackert! Vackert! Här har ni den obligatoriska byfånen. Han kan alla namnen i almanackan och köper burkar för pensionspengarna. Sån ska jag bli. Sån är du redan. Ja, här har vi Willys Strids bilverkstad. Willys Strid köper och säljer snabba pengar, skit under naglarna. Han har en slav som sköter reparationerna och hans fru Lena sköter bokföringen. När de grälar så hörs det över hela byn. Man fyra barn. Vi umgås lite med dem. Ja, sen är det inte mycket mer. Några gårdar till. Sen är det mörker och blåbärsris. Vilken underbar liten by. Va? Vi trivs bra här. Ja, det förstår jag. Ja, här är fantastiskt skönt. Det händer ingenting här. Det är det som är så skönt. Ett par månader här om året, sen behöver man inte käka Valium. Molins! Molins åkte förbi med sina gäster. Vad fan, vad har de gjort det? Molins åkte förbi. Lugn och ro i det här huset. En enda minut. Vad är det? Vad skriker du? Jaha. Är det ledighetskommittén? Jajamensan, någon ska vara det också. Ja, det verkar så. Är du sjukskriven fortfarande? Ja, det tar tid det. Ja, det gör visst det. Vad håller du på med det? Ja, jag röjer på en skogsväg upp i Nordmark. Där ska du vara med, grabben. Flugor i käften, i öronen, i näsan, i ögonen. Och hade man inte byxor på sig skulle de väl krypa in i skithålen. Man har flugsnappare, ska man kunna leva billigt. Ja. Är Barbro där inne? Ja, jag vet inte. Vet du inte? Nej, jag har inte varit inne. Men det, ja, det är hon väl. Alltså, jag trodde du väntade på henne. Nej. Jag hörde inte. Nej, inte jag heller. Byfånen, sa han inte det? Ja, det är möjligt. Men det är fina saker man får höra. Den där ungen, den borde man skaka om lite grann. Nej, jag skyller inte på ungen nu. Det där har nog varit i säck innan det kom i påsen. Ska man vara nöjd med sånt? Det tycker jag inte du ska vara. Ska de få säga sånt igen? Nej, ungar. Vad tror du de säger om mig då? Säger de byfånen till dig också? Nej, inte det. Nej. Vad ska du gå nu då? Jonas! Berglund. Ja. Har de rätt att kalla mig byfånen? Vad fanns? Jag är människa, jag också. Vänta lite, vem har sagt det?
de där sommargästerna Molins. Vad är det frågan om? Molins sommargästerna, du vet, har kallat Jonas för byfåne. Och det var det värsta jag hört. Och den ska vara lärare. Du ska inte ta vid, David. De dömer sig själva. Ja. Rakt i ansiktet på mig utanför affären. De binder ris åt egen rygg. Ja, det gör de. Bry sig inte om det. Ja, jag är en människa, jag också. Det finns ingen av oss som bor här som säger något annat. Tack. Tänk att de kan vara så okänsliga. Jag skulle veta vad de säger om mig. Kanske bättre än inte vet. Ja, du. Molin, det är fina saker pojken säger till mig. Ja, du får ursäkta. Men du vet, han är bara 5 år. Jag var i säck innan du kom på sig det där. Jag skrattar, du, men jag är människa, jag också. Det har jag aldrig frågasatt. Du lär pojken att jag är en byfåne. Du, 18 juni. Ja. 12 maj. Charlotta. När har du namnsdag? 30 april. Mariana. 25 januari. Paulus. Han kan inte låta bli att svara. Sluta nu. Du får gå in och vila dig, pappa. Du är alldeles livlek. Det går. Men vi klarar det här själva nu. Vi hinner lätt. Men var inte så envis. Men ser vi till att fläktarna går? Ja, visst. Men tänk inte på det. Vi är ju så välhjälta när vi har landat hemma. Vad tänker du kör sönder nu då? Den stunden, den sorgen. Vi klarar det lika bra utan mig. Jag ska laga lite silverte och skorpor åt dig. Och imorgon är det jag som ringer efter doktorn. Ni är vimmelmagad, pappa. Vad är det? Jag har spilet. Ni vet den där döda räven som låg och öppnade ner vid dragdiket. Varje gång han går förbi där så minns han räven och så får han uppstötningar. Det är att vara vimmelmagad det. Jag får prata med Lena. Vänta lite då. Det är Molins. De vill att vi ska komma dit. Nu? Ja. Det kan inte jag. Maria, kan väl ta hand om ungarna? Vem ska baka färdigt och frysa in limporna då? Ja, du säger att vi inte kan. Du kan gå. Men de blir sura annars. Det är andra gången vi nekar nu. Ta på dig den ljusblå skjortan då och nya jackan. Stopp! Ja, du ligger efter, min vän. Ja, men jag ska väl inte under bordet för det. Kan inte dricka här på landet. Hur gör man? Skål för kapitalismen och den fria företagsamheten. Skål för allt som växer. Nej. Skål för Molins biodynamiska odling.
Måtte den stå emot det giftiga nedfallet. Ja. Spelar du schack? Ja, jag är dålig på det. Du är nog mer en handlingens man, va? Ja, jag vet inte det. Vad sysslar du med då? Jag säljer sanningar på lögnens torg. Ja, och det går bra? Du, det kan diskuteras. Det är nog bättre att sälja bilar. Det är inte så lätt det heller. Vad synd att inte din fru kom med. Jag skulle gärna vilja träffa henne. Mm, det tycker jag också. Mm. En ung fyrabarnsmor från glesbygden träffar man inte varje dag. Ett ämne för ett kåseri kanske? Kolumn. Kolumn. Det heter kolumn. Ja, just det. Just det. För övrigt så har hjärnan och jag tagit semester för tillfället. Ja, det märks när du spelar schack. Va? Det är du som är hjärnan. Tja, ja. En vinst är ingen vinst. Vi spelar om 100 kronor nästa gång så får vi upp nivån på adrenalinet lite grann. Ja, gärna nu. Paul, snälla. Men lugn, vår ekonomi blir bättre. Desto värre. Du blir domare, va? Ja. Okej. Okej. Då får jag vitt, va? Då får du vitt. Och jag svart. Jag tycker bättre om de här mörka. Du är ju inte matt. Det är en fråga om två drag. Just det. Ställ upp pjäserna. Jag vill ha revansch. Jo. Gör det. Jag ska bara gå ut och förbättra er kompost. Vi har faktiskt vattentoalett. Vilken lyx. Måste du vinna varenda gång? Skulle jag förlora med flit? Ja, men han är ju så packad. Vi har druckit lika mycket. Medvetna feldrag. Det vore ju en utmaning mot hans intelligens. Hans, vad för något, sa du? Han mår bara bra av att få en lektion i att förlora. Stackars Willy. Bli hitbjuden och sitta och glo på schack. Det är spännande. Ja, men nu måste jag faktiskt sova. Förlåt mig. Ja, jag också. Jag måste bara ut och få lite frisk luft. Är det någon som följer med? Ledsen, jag orkar inte. Det är redan ljust. Vilken luft. Och här går man omtöcknad av sprit och cigaretter. Syndigt. Men gott. Såna här nätter ska man inte spela schack. Han förlorar rätt mycket pengar, gubben din. Han spär bara på sitt självförakt. Han gillar det både i jobbet och... Vad gör han? Har du inte sett hans veckospalt? Med foto och allt. Han vill gå på stora ämnen. Men det blir mest gnäll om plastförpackade smörgåsar på SJ. Och lite personangrepp hit och dit. Självföraktigt, hemskt gift. Men han är fin. Jag älskar honom, så är det. Men nu pratar vi inte mer om det.
denna tystnad. Att leva och arbeta här måste vara underbart. Men vad har du för färg på ögonen? Vad fantastiskt, de skiftar ju. Du utstrålar värme, vet du det? Titta på dimman. Och trädet. Ibland blir verkligheten mer verklig. Märker du det? Mm. Närvaro. Jag fryser. Oj då. Det är bäst vi går in. Jag är inte helt borta alltså. Vad gör du då? Där stod du. Där stod du. Ja. Jag stod, ja just det. Hur gick det här till då? Ja, jag vet inte. Det bara hände. Är du ledsen? Nej. Är du? Nej. Det var fint. Men vi glömmer det, va? Vi åker imorgon och så ses vi inte mer. Det är sånt som händer. Vi har ju inte gjort något ont. Vi glömmer det, va? Okej? Hur mår du idag då? Ja, det får gå. Jag har fått besök av ett folkdanslag på övervåningen. Utan musik. Men stampade gör de. Du, jag har förstått att vi har blivit buksvågra, du och jag. Ja, jag ser inte så skraj ut. Vi kör med öppna kort, Marianne och jag. Vi äger inte varandra. Så det är ingen skada skedd.
Jag skulle behöva full tank så jag kommer tillbaka till Göteborg. Jag klarar inte den här dånande tystnaden på landsbygden. Ett dygn här, det är vad jag står ut med. Sen kommer lappsjukan smygande, vet du. Titta på kontoret. Här är det ju. Vill bara tacka dig för tipset. Om hon avsåles i Krogsta. Lena har gått ifrån mig.